lärdomen och erfarenheten jag har fått av min idrott framförallt, det är att vill man någonting och någonstans så är det ett stort mått av tålamod och ett ännu större mått av planering. We say my Bobby, say my B. We ain't like nothing on me. Same old cars, same old streets. But yeah, they got nothing on me. And easy come and easy go. Well, yeah, I'm sure I told you so. Well, they just want you for your door. Man, I'm sure I told you so. Det är som man tankar här i förortsidyllen. Och bilen startar idag också. Ja, vi börjar köra så får vi lösa problemen efterhand. Jag är nämligen... jag vet inte om snål är rätt ord, men... ekonomisk eller kanske att man inte har pengarna bra. Så jag brukar ställa mig på en så lite halvshady parkering som är en liten bit ifrån båten. Och så brukar jag använda den där sparkcykeln som du såg i bagaget. Men jag undrar om inte vi hinner gå faktiskt. Jo, det borde vi göra faktiskt. Vi ser. Vi drar i dörrar och handtag. Trycker upp varenda jag ser. Jag rycker ut. Vissa tider är ju fasta ju. Lördagar klockan 11 i Köpenhamn, exempel. Då kommer folket dit ju. Fysen kan jag lägga lite själv ju. Men sen har jag ju 3 dagar i veckan jag ska arbeta ju. Så har jag en fru jag gärna träffar ibland. Eller så ofta jag kan. Och så en dotter va. Så mycket planering blir det. Här mina vänner. Alltså älskar ju ett starkt ord, men alltså, jag är väldigt, väldigt förtjust i den staden. Jag gillar hela konceptet av att rota sig. Alltså att det är mitt Helsingborg. Det blir ju som jag formar och skapar det, men att jag har mina ställen jag går till. Och, alltså att jag ska jag handla något så är det den affären. Och ska jag klippa mig så gör det där. Och ska, att man har sina ärende och sina rutter och sina runder. Och, hej, då ska vi se. Det var för oss tre här. Men Helsingborg är inte för litet för att ha någon form av lillebrorskomplex. Och det är inte för stort för att ha någon för någon form av hybris och sådär tycker jag. Och det är nog det som präglar andan lite, att man lever och man liksom lunkar på. Man vet att det man behöver, det har man tätt på liksom. Du har världen tätt på och du har dagligvarorna inom räckhåll hemma och vardagsupplevelserna de finns liksom runt omkring sådär. Så det är nog en förnöjsamhet på något vis. Men här har vi det bra. Vi ska av nu. Ser du skylten i mittgången där? Ja, det är vi för fan. Då var vi framme, det ser ni. Sen vänd dörren öppen här. God morgon min vän. Hur får du upp den? Ska vi ta andra? Ja. Hej! Lige for Colin nu. Men han skal også opgive her. Ja, præcis. Som skal være enige med ham om, at de gider ikke godt væk, de skal bare være fede. Ja, det er, jo, det er en god idé, men... Ja, og hvad er det, skal det nok ikke? La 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 la
so loud for you. Cause I'm so proud of you. And I, let me tell you what I'm about to do. Mama, I know I act a fool, but I promise you I'm going back to school. I appreciate what you allow for me. Nu ska vi hem. Jag har smsat lite här med min fru. Och jag sa att det kommer nog en timme senare och det lät ändå som att det var okej. Så nej, vi sticker väl hem och har det lite gött. Lagar väl lite mat ikväll och så sen och mecka med lite så, ja, ett enkelt liv liksom. Jag gillar det. Det är skönt med enkla liv. Jag är onormalt 2-3 timmar om dagen liksom när jag slåss och lyfter vikter och springer snabbt och sådär. Sen så är det rätt skönt att bara gå hem och lalla lite och vara som folk är mest. Boy, easy, there's no need to take that toll. Boy, easy. Men tänk om 20 år, då kommer ni ha lite andra program, då blir det mer cribs och inte så mycket om uppoffringar. Då står man inte här med något jävla klotter på en tegelfasad, utan då sitter vi i poolen och snackar. Eller ni åtminstone. Om 20 år så är jag väl... Då har jag väl platt näsa, skrynkliga öron och tuggar snett. Sitter någonstans i någon källare. Glöm inte underhooken! Det är väl så det blir. Men det har, i så fall har det varit roligt fram tills dess i alla fall.